Helt girig, mannen. Du borde skitit i de där pengarna. Vad ska du med pengar till egentligen, mannen? Du har ju pengar. Tror du han löser det? Han? Aldrig. Asme? Kanske. Jag har passat till gula på. Vad startar du för det då? Jag går till jobbet varje morgon för att ta hand om andras barn. När jag har misslyckats med mitt eget. Han sa det var Ame, det var inte Ame. Och alla kronor gick för mig. Du började på helt fel sätt. Nu ska jag avsluta det på rätt sätt. Hej, du ser knasig ut, mannen. Gå och klipp dig. Jag ska bli klippt i det jag klipper mig. You got it.